Theo. Får jag ställa några frågor? Ja, visst. Det har ju varit viss turbulens inom ditt parti. Vad tycker du om att Inger avgår imorgon? Inger? Inger Seldal. Vem är Inger Seldal? Ja, hon är ordförande i ert kvinnoförbund. Vet du inte det? Hur är det möjligt att du har missat vem Inger är när vi ska ha en avtackningsceremoni för henne här idag? Jag fick helt enkelt en blackout. Herregud. Och då säger man vad då? Att man inte har några kommentarer. Jag vet ja. Det, men alltså, jag blir rädd när jag hör ordet avgå. Då tänker jag bara på någon som har gjort ett jättefel. Det var ännu värre om jag inte visste om att hon hade gjort ett jättefel. Om hon hade gjort det, vill säga. Ja, och du tänker ju helt rätt, Theo. Det är ju bara det att steget därifrån till att insinuera att hon har betett sig illa är ju ganska stort. Men där håller jag inte med dig, Jan-Erik. Absolut inte. Det här behöver man inte tolka som om jag säger att hon har gjort något fel. Inte. Är man vuxen och har gjort ett fel så är man alltså på det slutande planet. Och då får man ju självklart ta konsekvensen. Och vad har Inger gjort för fel? Inga kommentarer. Det säger jag ju inga kommentarer. Möjligen lite sent kanske. Oron är påtaglig inom demokraterna. Theo Roséns uttalande har upprört många demokrater. Den tidigare så populära partiledaren Theo Rosén har hamnat i blåsväder efter den första sidmätningarna visar. Theo Rosén väckte stor uppmärksamhet med sitt flagranta uttalande tidigare om partiledningen. Nej, för då får jag ju möjlighet att kunna reparera det på avtackningsceremonin, Theo. Nej, men jag tänkte att eftersom pressen nu är där... Det är just det vi har funderat lite på. Eftersom det är så oerhört infekterat nu som det är, så kanske det är så dum idé att låta någon annan ta hand om avtackningarna av Inger. Jaha, och vem skulle det vara då? Gunnar. Gunnar? Och varför Gunnar? Ja, varför inte? Ja, därför att han är pensionerad, han är trött. Två, han känner inte Inger. Han har ingen aning om kvinnorörelsen. Tre, han är en handlingskraftig man. Han är intelligent. Fyra, han ser bra ut, herregud. Nej, nu får allt ta i med ett riktigt bra skäl varför vi inte skulle ta in en sån oerhörd potential i dagens läge. Nej, men titta på Gunnar, där sitter du och säger inte ett pip. Vi ska verkligen vara medvetna om vilken kompetens vi går miste om, Inge. Ja. Den här verksamhetsbeskrivningen, det är ingenting vi ska hålla hemligt. Imponerande hon har lyckats åstadkomma under sina 4 år. Så är det. Jag föreslår att vi delar ut dem här till pressen innan avtackningen. Och jag vill att vi särskilt bjuder in journalisten som intervjuade Theo så att jag får prata med henne. Men Gunnar, är det någon riktigt klok idé? Tycker du inte det? Ja. Jo. Det är väl en klok idé, kan man väl säga. Sen vill jag personligen träffa Inger och ge henne någonting för att visa att jag hyser stor respekt för henne. Jag föreslår en flaska Chateau La Mission Brion. En flaska vin? Anses det inte lite snålt ändå, va? 6000 kronor. Tycker du att det är snålt? 6000 kronor? Nej då, utan det är väl vad man kan säga ganska lagom, helt enkelt. Men är det någon som har bättre idéer så... Kör vi på deras linje. Ingen prestige, inga problem. Inte på något sätt att jag är mjäkig. Tvärtom, jag tycker att det är väldigt viktigt med en fast, rak politisk linje. Jag själv är väldigt övertygad om olika saker. Eller hur? Kan du minnas att jag har gjort någon mediatabbe någon gång, va? Det är möjligt att man kanske har gjort det, men det är mer attityden jag är ute efter. Alltså din pappa, han behandlar mig som ett barn. Mm. Du, har du sett här vad vår dotter har köpt i present till sin vikarie? Ett skägghölster? Nej, det här. Men vad fan är det här för tidning? Ja, alltså du får prata med henne, för det är inte okej att hon köper sådana. Nej, men älskling, Sonja, hon är ju i den åldern, herregud. Det är lite spännande med sånt här. Vad hjälper om jag skulle skälla på ditt representationskort. Vad fan säger du? Du hörde! Gunnar har praktiskt taget beordrade Theo att inte vara på kansliet idag. Och idag som det kommer så många journalister. Det här ger utrymme där. Utrymme? Ja, åt mig. Gunnar sa ju att han tyckte att verksamhetsbeskrivningen var bra. Att vi skulle kopiera upp och dela ut den. Och det är praktiskt taget jag som har skrivit den. Ja, nej, fast det står faktiskt Paula här. Jo, men tankarna är ju mina.
Så att dessutom är inte Paula här, så det är väl lite ingen nytta att hon har skrivit den. Nej, men det får vi ta och ändra på så att det inte blir orättvist. Nej, jag ska ta på mig det här personligen så att vi ses. Den eller den eller Adam. Är det alla eller? Ja. Ja, men alla rosa går direkt. Hur tänker du egentligen, va? Det är ju partiets kort. Fattar du vad som skulle kunna hända om det här kommer ut? Det är ju allvarligt det här, Frida. Kolla byxorna. Shit. Hur mycket ska han ha då? Men herregud, hon ska inte vara med här. Det här är vårt prat. Ja, okej. Var är den? Vadå? Produkten, helt enkelt. Här. Jaha, och du kunde inte hitta någon större? Nej, det där är den största. Jag ser inte. Ojsan, oj. Vad mer? Ekonomiskt. Okej, vi får lämna tillbaka den. Vad har du köpt den? På internet. Nej, min dotter har verkligen funnit sig väl till rätta här i Stockholm. Det är inte lätt att komma från landet och hit, men jag tycker man ska lägga ner mycket tid på att stötta sitt barn, och det har jag gjort. Och vi har verkligen en fin, härlig och varm relation. Hejsan, jag heter, eller ja, det gör jag egentligen inte, utan det var nämligen så här att jag skulle lämna tillbaka en artikel här som jag inte hade köpt på mitt kort. Jag är glad, Inger, att du ville ta dig tid och prata med mig lite innan ceremonin. Ja, det blev ju lite knöligt. Purple Pleasure Large med steglös vibration. Nej, jag har kvittot här så att jag skriver ut det och så skickar jag över det. Och då kommer du nu. Och skriva den här. Läs vad Råstad har kommit, och det är vissa punkter som jag verkligen är nyfiken på hur du har lyckats genomdriva. Nej, men så du tjänar det, Gunnar. Hej på dig. Nej, jag bara kilar ner en liten stund här för att beställa. Avbeställa en sak. Den där tar jag då, Gunnar, om du ursäktar mig. Det är nämligen så här, förstår du, att vi har ändrat rutiner sedan du gick i pension. Så att vi lägger dem utgående här på till vänster här istället. Eller hur? Ja, hej, välkomna. Hej. Snart är det dags för avtackning. Ska jag veta det, jag har ju alltid varit feminist. Och, utan att nämna Theos namn så vill jag bara säga att det finns andra som inte är det. Men jag är det alltså. Du, det vore intressant att få träffa Theo i och med att det har blivit en smärre skandal det här med att han inte kände till Inger. Ja, visst har det. Det är mindre skandal. Och just därför, hörni, är det ju så viktigt att ni får veta att jag verkligen uppskattar allt vad Inger har gjort. Ursäkta mig. Inger, förlåt mig. Jag måste verkligen be om ursäkt för mitt oförlåtliga uppträdande på intervjun. Det är klart som 17 att jag vet vem du är, herregud. Då går vi in. Ja, just det. Jag trodde att du skulle hålla dig borta ett tag. Jag är helt borta, absolut. Ja. Ja, just det. Tack. Ja, det är ny första sida kan man säga. Jag skrev den så att min roll i det här dokumentet skulle bli lite tydligare. Jag ska gå och blada in den nu. Hörrni, är det någon av er som har sett ett papper här? Som någon annan har lagt där? Vem? Jag vet inte. Vad stod det på då? Det vet jag inte heller. Var det något viktigt? Nej. Jo, det var det. Det är nämligen så att Frida har köpt en grej på mitt partikort som absolut inte får komma ut. Vadå? Jag ska visa dig, kom. Var fan är paketet?
paketet? Ingers paket. Vadå Ingers paket? Ja, vinflaskan som Gunnar skulle ge till Inger. Ja, men den har han redan fått. Nej. Min förhoppning är att vi kan skilja som vänner och att vi kan glömma det tråkiga som har hänt de senaste dagarna. Jag vill att du ska veta att Theo egentligen är en duktig partiledare som har den allra största respekt för dig. Okej, du går och hämtar paketet med vin så går jag in och hindrar dem. Hur då? Det vet jag inte. Okej, bra plan. Mm. Så gör jag. Tack. Partiet och jag personligen har valt att överlämna en liten symbolisk... Gunnar? Jaha, jag har ett ögonblick. Det är från dagis. Isak är sjuk. Isak? Ja, det är Inger här. Ja, hejsan. Ja, det är Theo. Nej, det är inte från dagis, nej. Utan det är från Rosens. Just det. Du, jag tänkte bara fråga dig, har Gunnar lämnat över något paket till dig? Nej. Vad bra. Nej, för jag tänkte, det är bra om du visste att Gunnar har varit lite krasslig sista tiden. Han har gjort lite irrationella saker och sådär. Så att... Ja, nej, han har fått en blödning helt enkelt. Ja, i hjärnan. Ja, det är en liten blödning, men det ska man inte leka med naturligtvis. Sånt, så att... Om han ger dig ett paket som är bara... Hej Gunnar, vad tack så bra för att du öppnade. Får jag fråga vad du håller på med egentligen? Jag tänkte så här Gunnar, att vi kunde ju vänta med att öppna det här paketet, va? Förlåt? Ja, till ceremonin, för då kommer det ju press och journalister och fotografer. Och det kunde ju ändå vara lite kul. Ja, visst. Du har visst så, om det är viktigt för dig. Ja, det är det. Vet du vad som är viktigt för mig? Att nej. Du går hem nu och gör kväll av den här dagen. Ja, men det, Gunnar, det köper jag, för jag är ändå lite trött. Gunnar? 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 Ja, min kabaj. Vinflaskan. Underbart, tack gode Gud. Okej, nu ska vi göra så här. Nu ska vi byta ut den här innan ceremonin, va? Du, det är en journalist här som skulle träffa. Ska du möta upp henne, eller? Nej, det ska Gunnar göra. Just det, så att det... Okej, jag skyndar på att byta ut den här. Nej, men om du kommer tillbaka innan du är klar. Då får du hitta på någonting. Väldigt gärna vill ha kaffe. Jaha. Ja, men då kanske du kan ordna det för vi... Nej. Hon sa specifikt att hon vill att just du skulle göra det till henne. Det är en liten kvinnogrej, du vet. Och jag sa ju det att nej, men det har Gunnar ingenting emot. Så att ja, vi är ju ett jämställt parti. Jo, det är vi ju. Hejsan, Inger. Hej. Hejsan. Nej, jag tänkte bara så här nu när vi är på tumman hand så här så tänkte jag bara passa på och ja, be om ursäkt lite grann för det som hände idag. Vet du vad vi gör? Jag tycker vi stryker ett streck över allting, va? Jo, jag förstår att du tycker det. Aj! Vad är det? Ja, det är mitt knä som har låst. Det är min typiska otur. Du tror inte att du skulle kunna gå bakom dörren där och hämta min käpp? Det vore himla busset. Aj. Första sidan är kanske mest intressant, men ni kan ju även läsa resten om ni vill. Det står att du alltid stöttat Inge. Ja, det var ju praktiskt taget jag som tog in henne i politiken. Du röstade ju emot henne för 4 år sedan då hon började. Om inte jag hade röstat mot Inge så hade hon inte haft den styrkan som hon har.
självklart har du bidragit själv också. Men jag har nog dragit mitt lilla strå till stacken. Du får gärna skriva det i tidningen om du vill. Okej, håll tummarna nu. Ja, det är min. Det är min, du vet precis vad jag menar. Var inte det där Theo? Nej, det tror jag inte. Jo, Theo! Ja, ser du. Hej, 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 tjänare. Tack för senast. Det var... Bra frågor, verkligen. Det är klart att jag kommer ihåg. Nej, nu väntar Inger på oss. Är det där? Oj, vi ska se hur det är. Ett paket här. Ingers paket? Ja, precis. Ingers paket, just det. Hon tappade innan här. Och sen tappade jag det i golvet. Men det var Inger som tappade först. Inte i golvet, utan hon glömde det helt enkelt. Ge mig det. Varför det? Därför att jag ska ge det till Inger. Ja, men Gunnar, är det verkligen en särskilt bra idé, tycker du? Att... Vad pratar du om? Nej, men jag menar, italienska viner är ju lite svåra. Vad äter man Theo till? Hej. Hjälp mig, vad ska jag göra? Nej, jag vet inte. Jag är inte utbildad på sånt där. Paketen. Jag måste ha paketen. Vilket då? Ja, båda! Jag tar Gunnars paket, du tar Ingers paket, okej? Okay? Vadå, sen så byter vi ut Gunnars mot det jag tar från Inger. Så gör vi, utmärkt. Jag tror att en av de viktigaste sakerna för en politiker det är att kunna tänka outside the box, det engelska. Och det betyder att när jag tänker så går jag dit bort och tänker. Hej! Var är alla någonstans? Gud, vilken fin blus du har. Verkligen alltså. Gunnar! Ja? Jag har inga skor. Nej. Nej. Vad har du för skor? Du har inte möjligen fått mina skor, va? Ja, nu är det alldeles strax dags då. Har alla fått min verksamhetsbeskrivning? Bra. Ja, under själva ceremonin nu så kommer Gunnar Mosander stå här tillsammans med Inger Seldahl och mig, Jan-Erik Thor. Alltså, vi blir tre, varken mer eller mindre. Och jag är alltså en av dem som kommer stå här. Förlåt Gunnar, jag förstår att du är arg på mig, men det här är faktiskt för ditt eget bästa. Jag... Om jag så mycket som ser dig! Ja. Men Gunnar... Det är ju det här med paketet som vi har pratat om så mycket. Nu har hon fel paket. Mm-hmm. Vad gör vi? Ja, du. Vad du tänker göra har jag faktiskt ingen aning om. Men själv ska jag packa ihop mina prylar. Och så ska jag ringa på en flyttbuss till Västerås. Jag ska supa med asfull på ett 6000 kronor vin. Hej. Theo. Västerås. Jag samlas här idag för att tacka av en kollega som har gjort enormt mycket. Inte bara för kvinnoförbundet utan för hela partiet. För att intyga att jag säger inte bara i tomma ord så har vi delat ut en verksamhetsbeskrivning. Där ni tydligt kan se de mål som Inger har satt upp och som hon faktiskt har lyckats genomdriva under sina 4 år. Så tack för detta har... Partiet överlämnat en liten gåva till Inge. Ja, det är ingenting märkvärdigt.
Men jag vet att du ska ägna tid åt familjen nu, och det här är någonting som du och din man kan ta fram någon kväll när barnen har lagt sig. Nej! Absolut inte. Inte det paketet och absolut inte de orden. Jag kan ingen stoppa honom på något sätt. Och snälla, ta det här istället. Theo? Ja? Du... Nej, Gunnar, jag är ledsen. Nu är det jag som pratar. Du kommer att tacka mig, jag lovar dig. Ja, nu går det bra att öppna. Ja, förlåt mig. Det har florerat rykten här om att jag inte skulle veta vem Inger Seldal är, och det är helt galet. Och vad hon har gjort för partiet, det går ju inte att uttrycka i ord naturligtvis. Och vad hon har för behov överhuvudtaget, så att det är... Nej, nu måste vi... Stopp, stopp, stopp. Nu får vi byta igen. Jag är ledsen. Det blev ett litet misstag igen. Jag kan öppna det här. Jajamän. Mm. Wow! En vinflaska för 6 000 kronor. Tack, tack. Tack, tack. Det är inga dåliga grejer. Jo, jag vet ju hur man uppskattar goda medarbetare. Precis. Ja, innan vi slutar, är det någon som har någon fråga? Ja? Purple Pleasure, ja. Vad är det? Förlåt mig? Alltså, i den här verksamhetsbeskrivningen så ligger det ett kvittoutdrag från partiets representationskonto där det står att du har köpt en Purple Pleasure Large för 695. Jag bara undrar vad det är. Inga kommentarer. Ja, jag måste säga att det är en fantastisk utmaning att få kliva in som partiledare för Demokraterna. Jag har alltid tyckt att det som saknas i svensk politik, det är nya tankar. Tankar som ingen har tänkt förut. Och ja, utan att skryta så kan jag ju säga att redan efter de första dagarna så sa folk att jag hade sagt saker som ingen hade tänkt förut faktiskt, någonsin. Så det känns ju lite fint.